Nej, du har inte försökt. Du tänkte på det, blev rädd och låtsades glömma bort det. Men jag fattar. Du vill att det ska bli precis som du har tänkt dig. Ingenting får bli fel. Och då är det ju väldigt bra att jag sitter här. Så jag kan få berätta för dig att typ ingenting i ditt liv kommer bli som du har tänkt dig. Förstår du hur många chanser du missar när du aldrig går med på att känna dig dålig i början? Det är det som skiljer små barn från vuxna människor. De går med på att kasta sig ut, försöka, misslyckas, bli besvikna och försöka igen. Skriv ner det värsta som kan hända och så läser du det högt för dig själv. Du behöver inte riskera stort när du sätter igång. Ring samtalet, bjud på lunchen, skriv ansökan och skicka in den. Och när du misslyckas, vänta inte. Fortsätt direkt. Okej, tentan gick inte som du hade tänkt dig. Boka nästa tid. Intervjun gick åt helvete. Fixa en ny. Träningspasset blev inte bra. Du vet vad du ska göra. Han svarade nej på sms:et. Gå vidare. Gräv inte ner dig. Du får ett par timmar att tycka synd om dig själv. Det gör ont med växtvärk. Det känns skit att misslyckas. Men vuxna människor ställer sig upp, borstar av sig och försöker igen.